Så det var den första älgen du sköt, så var det en 20-taggare. Ja. Du la liksom ribban där direkt. Ja. I programserien Nostalgitrippen får du följa med oss på allt om jakt och vapen när vi gör våra nostalgireportage. Reportagen kan du självklart även läsa i tidningen. Du tittar nu på en kortversion av den här filmen. Kolla gärna på våra erbjudanden om att bli prenumerant för att se alla filmer i fullt format, få tidningen hem i brevlådan och innefattas av vår jägarförsäkring. Välkommen som prenumerant! Hej och välkommen till Nostalgitrippen! Idag ska vi träffa en kille som heter Sven-Erik Arvidsson. Han är en av grundarna till Jämthundsklubben. Och han har också en kennel som heter Bräntbackens kennel, och han har varit med ett tag. Jag tänkte ta upp lite grann med honom vad som var bättre förr och vad som är bättre nu. Han kanske slår hål på den här myten om att allt var bättre förr, vad vet jag. Det här stället heter Bräntbackens. Fast orten heter ju inte så. Nej, han heter Tuvträsk. Ja. Då jag skulle bilda kennel, då försökte jag att få till jag tänkte jag ta Tuvälgens genom Tuvträsk. Alla skulle ha på älg. Och jag var rätt snabb på att bilda kennelnamn innan jag ens, jag första kund var född, var det som, jag vet inte varför jag. Du tänkte att det här ska jag hålla på med? Nej, jag vet inte. Jag tänkte ju, för det var ju lite, man hade ju som lite PR-tänk. Har jag ett kennelnamn då jag trodde ju inte det skulle bli lika viktigt som det blev. Nu idag är det ju otroligt viktigt med kennelnamn. Så jag ansökte om Tuvälgens. När var det här då? Ja, det var ju 84-85. Det är ett tag sedan. Ja. Men det här med jakten då liksom, har det alltid funnits? Nej, syskon och mina har ju som aldrig varit riktigt älgjakt. Vi är ju 6 bröder. Mm-hmm. Ingen tjejer? Ja, en tjej var det. Mm. Och alltså där jag växte upp, naturligtvis, där var det ju jakt. Ja, de sköt ju någon älg alltså för att överleva, om jag så säger. Mm. Björn Lenius, han bodde ju här i byn. Och då sa jag, om du får någon kull, tror du jag kan få ta en jämthund utav du? Ja. Jag tingade då utan en annan i byn som hette Kjell Hedman som hade gråhund. Mm. Från Finland, jättebra material. Ja, så jag fick ju köpa den där jämthunden. Hon var min första. Hon var född 81. Ja, vad var det med gråhunden då? Sa du ifrån då? Eller? Nej, jag köpte ju den också då. Så jag hade, alltså lite senare. Ja. Och den där Axa 81, jag kunde ju ingenting. Alltså jag var ju helt novis om hur en älghund skulle fungera. Jag ringde ju till Björn och frågade. Och jag minns det. Jag ringde en gång. Vi skulle få skjuta kalv. Det var ju gott om kalv. Och jag såg ko och kalv här hemifrån. Jag sa, ska du komma hit och hjälpa mig nu på eftermiddagen? Och jag släppte ju. Innan han kom hit hade jag ju släppt tiken, dumt nog. Mm-hmm. Och hon skällde och tog upp och de gick. Hon tog ju någon annan älg förstås. Mm-hmm. Och de där gick undan kon och kalven. Mm. Så jag sköt ju kalven. Åh helvete, vad förbannat. Björn var. Yes. Vad fan var det för idé jag skulle hit då du gjorde på det här viset? Om man då ska ta upp från början där då. Då följde med Björn. Han var ju intresserad av den där tiken. För han såg att jag var något extra med honom. Och då sa jag att jag skulle para honom. För jag tog ju en etta på jaktprov då. Och då var det aktuellt att para honom. Jag skulle vilja para med Torbjörn Lilja. Han är ju en riktig legend där uppe. Han hade en hund som hette Älgnäsets Ruff. Och den där Älgnäsets Ruff, det var ju nästan enda hund jag kände till. Och det var ju ett jädra gediget blod i Älgnäsets Ruff, det var ju en fråga om det. Men jättenära jämtälgens med de här HD-problematiken. Ja, jag sa att jag var intresserad. Och du vet då,
Då var det inte som nu, man gick in på datorn. På, kunde titta liksom. Utan då, Jan-Erik Mårdner och Björn Alenius hade stora A4-ark. De skrev ner hundnamn på hundnamn. Och ja, du får ju igen det där blodet där. Och det var ju förslag om några andra hundar. Men här landade ändå på min tanke Älgnäsets ruff. Mm. Så jag for ju para med den där ruff då. Mm. Och jag tyckte, och då hade ruff en kull han hade para med Arvid Eckerskogens Aniara Scanner. Och jag tycker de valparna var så förvajade fin. Mm. Jag sa tänk om den blir lika fin nu. Den här gången? Ja. Oh. Och inte vad det, men de märker väldigt fin. Förstod du? Jag begrepp ju inte bättre. Och då jag minns så väl då vi åkte från då var ett par Björn följde med mig. Då sa han, du ska ha utställning i Gideå. I Västernorrland, vinterutställning. Prova att ställa ut dem där. Nu då när jag mediterade, jackklass. Ja men jag sa, är inte tiden ute? Ja men han sa, jag fixar det. Han jobbar ju på posten då, Björn. Så han fixade anmälan och skickade direkt. Så jag blev anmäld dit. Och då kom på utställningen var jättemycket tikar på jackklass. Jag fattade inte att det kunde vara så många jackklass. Redan då på 80, här var ju 83 kanske, 1983. Ja, Lennart Holmström dömde. Och då, han tittade ju på min tik jättemycket. Och då sa han, ja, den här tiken, jag måste nog ge honom en tvåa, sa han åt medan han pratade. Mm. Jag sa, vad säger du? Jag hade trodde ju fara hit för att få sätt på den här. Jag tyckte hon är så jädra fin. Och han tittade igen. Och då tog han mikrofonen och sa, den här tiken hade jag tänkt ge en tvåa. Men han har övertygat med hundägaren. Så jag ska ge hon en etta. Nej. Hon ska få en etta. Och vi stannar där får vi se hur långt det når. Då delade han ut cert till alla 7 tikar som var före jag. Och jag var den 8:e. Mm-hmm. Och den där 8:e tiken, hon som jag hade tänkt ge en tvåa, ska få sitt cert idag också. För hon är för varje med fin. Vilken känsla. Så då fick, då sa Roland Backlund, en annan hundligen. Han sa, du är den första som jag har sett som i en utställningsring. Man får ju egentligen prata med domar, vet du. Som pratat från en tvåa till ett cert. Jag minns Alvar Sundberg, jag var en legend bort i Långbäcken. Han får se om jag är 70 nu snart, så var han väl, ska han väl ha varit 100 år minst nu. Han var väl 30-40 år äldre än jag. Och han brukar ju fråga. Och han berättade ju och lärde mig mycket. Och man hörde ju efter gubbarna så där, då gå på stånd. Naturligtvis förstod jag ju att man skulle gå emot vind och så där. Mm. Men om älgen står i en luta, försök att komma ovanför älgen. Alltså du förhäddar av alltid upp för berget. Och sådana där saker fastnar ju riktigt. Mm. Att man kommer att komma högt på, än om vind är åt andra hållet. Så drar jag alltid upp för berget. Så är alltid bättre och älgen går som regel snett uppåt. Sådana där saker fick man lära sig. Och här tog man ju verkligen till sig. Har du använt av och känt att det har varit liksom bra de här tipsen du har fått då? Ja men verkligen. Har du gjort några egna liksom? Ja, men här märker man ju inte riktigt hur duktig man har blivit själv. Då man har farin. Jag minns vi var borta i Fjällberg och då var det ett brors barnbarn som sköt en älg där efter hunden min som sprang rakt på. Mm. Och den där älgen dog inte riktigt utan den for under en gran. Och han ville, hund var ju där och det var ju ett välde hallå runt där. Han ville ju, men vi måste ju skjuta ner en, sa han. Nej, jag sa, vi kan inte skjuta hunden när jag är här. Utan
om här var en liten tjur. Om du distraherar han lite så ska jag sticka han med kniven. Och han skulle som då distrahera, då for jag ju som runt älgen och for den där granen och stack. Och det förstår jag många gånger, han har berättat det där, Magnus heter det. Jag minns så väl för bland första älgen jag sköt och du skulle sticka mig, jag fick en fru. Jag tyckte han var så imponerande att jag gav mig på älgen och stack han medan han levde. Och många säger passarna, han for ju till en passar. Det är precis som att de är så mycket sämre än hundförare. Men naturligtvis har de ju mycket, om jag som hundförare smyger mig in på stånd och är där en halvtimme. Och jag ser alla vinklar hit och jag ser där är hunden och där är älgen. Nu, då han kom till passaren, han har 5 sekunder på sig. Och nästan jag mår skjut. Jag jagar ju med Norebergets Lars Dahl här i byn. Han är ju en känd hunduppfödare och duktig. Och han är ju 10-15 år yngre än mig. Han satt på pass och då gick jag med axeln. Och då, det var stånd och gångstånd. Det var ju alldeles där passarna satt. Så hon gick in på ett hygge där en gubbe satt. Och han satt så han såg ju då. Älgkon kom in på passet där. Ja, den där passaren sköt ju ner älgen där. Och sen då, han hade skjutit älgen fort som jag säger då. Och där axa fort ju dit, tiken fort ju till älgen. Och sen sköt han, skott på skott. Och Lars satt ju så långt ifrån, så han såg ju, han sa, jag var ju nästan så att tiken flög undan då han sköt, så nära tiken sköt han. Då sa han, blir inte nu din tik skotträdd, då blir han aldrig. Men hon var inte skotträdd? Nej. Hon var ju bara. Hade väl ett psyke hon som var? Ja, men hon var ju så suverän. Hur gammal blev hon då? Ja, det känns, hon var född 81 och jag bodde söt om 85. Och det var egentligen din första hund? Ja. Din allra första hund och liksom grunden till Brandbäckens kennel som du själv hade ju. Jag minns där jag gick spårproven. Jag började med att gå spårprov. Och då han som då dömde spårprovet. Han sa, Daniel Gransson, han sa till mig. Men då skällde den här älgen riktigt. Sa han, där gick spårprovet. Jo, sa jag tror hon skällde älgen, men jag är. För de spårade ju, hon höll ju med näsan i vär och skulle. Och då blev det så han dömde hon på då jag gick jaktprov. Om man då tänker efter hur ett jaktprov var i början på 80-talet där gick jaktprov. Hon tog ju upp älgen och skällde 90 minuter. Och han gick in och tog skottet fälle. Det var kobb och karl. Och jag hade ju med mig då klass 1 vapen. För jag sa, bli i läge då ska vi prova att skjuta kalven, för vi får skjuta kalven. För på den tiden skulle man göra skottfasthetsprov. Mm-hmm. Det ingick i jaktprov. Att hunden skulle tåla en smäll. Mm-hmm. Ja, och jag var ju osäker och jäkel, så jag sa till Daniel, men ta bössan min och skjut ner kalven. Ja, vi smög ju där på stånden. Jag hörde ju, han for som lite så där åt höger. Och det var en lucka ned den och så jag smög mot stånden fram och i luckan där och troden på fariken där jag då bodde. Då kom kon och kalven och kalven ställde sig ju så fint. Och jag tänkte, om jag då hade bössa, då är jag ju skjuten ner den här. Men här var ju. Men han höll den på några länge. Han sa, vi ska inte hålla på sig när länge. Koppla tiken, sa han. Han menade att tiken skulle börja på joja. Så det var som provet klart. Jaha. Då tog han bössan och sa, du kan. Eller man höll i tiken när jag skulle skjuta en smäll. Nej, den där verkar ju inte reagera för smällen, sa han ju bara. Då var mer som provet klart. Det var aldrig.
Vad jag minns var aldrig något tal om att vi skulle vara ut viss många timmar eller. Hade tigern själv 90 minuter och ställde om älgen en gång och. Så det var ju som lätt. Kommer du ihåg när du sköt din första älg då? Var det för axare? Eller sköt du älgen innan? Nej, men jag sköt nog en älg. Första älgen jag sköt var ju här på Tuträsk. Och du vet, på den tiden var det mycket älg. Vi gick ju drevkedja. Mm. Och du känner idag om man... Och vi gick drevkedja och då var det sagt att vi skulle bara skjuta stora tjurar. Och du känner, då gick ju halva laget, gick ju drevkedja. De hade ju ingen möjlighet att skjuta. Jag menar, skulle man komma med sånt förslag idag? Att du får gå och jaga fram älgen så jag får skjuta en stor tjur. Så jag då låtade ju vilka som skulle sitta på pass. Och jag satt ju på pass och det kom ju två tjurar. Mm, två? Jo, och jag höll ju åt den större. Och det orutinerad var jag. Jag tänkte, det är så pass långt det där. Så jag höll högt på den där tjuren. På den tiden, då kunde man ju skjuta. Så jag höll ju högt på tjuren där. Och just som jag tyckte, då tippade han ju. Och jag lämnade ju radion. Och sprang till älgen. Den visste ju aldrig hur det hade gått för mig. Jag sprang ju upp till älgen. Såg jag, han hade 20 taggar den där. Men det var ju en ung älg. Ja. Men jag skulle ju rapportera att jag hade skjutit på en tjur. Ja. För vi hade en du skulle skjuta. Och då var det ju någon annan som hade sett det. Jaha, hur var det? Var det skjutit mer? Nej, det blev inte som tur. Det var tur. Ja, precis. Ja, men det var som roligt. Åh, gud. Så det var den första älgen du sköt, så var det en 20-taggare? Ja. Du la liksom ribban där eller? Ja. Vissa andra får liksom jobba upp sig. Detta och mycket mer kan du se i den långa versionen av filmen. Jag vet aldrig om pappa sköt en älg. Och då fick jag ju också som en avhyvling. Men vad fan, kände du inte igen din egen tid? Och kulan slog ner i backen. Och vinkla, tiken stod där, vinkla och upp i ryggen på tiken. Så, så då var hon ju borta. Hon levde kanske i 3-4 minuter där. Då kom ju Nikos kennel, Birger Eriksson, ja, hit. Aha, oj då. Och de skulle ju, för dem skulle prompt köpa av mig grovhund. Mm-hmm. Och då sa Birger, jag hörde ha paratiken. Var har du valparna? For in i lån och lyfta upp en valp. Ja, det är ju roligt att para. Men du kunde inte ha valt sämre hane. Många gör ett stort fel om de skjuter ner en älg. Jag är värdelös på skryt på hundar. Jag tycks mest att jag ser fel på mina egna hundar. Tack för att du tittat på det här avsnittet av Nostalgitrippen. Reportaget kan du läsa i Allt om jakt och vapen nummer 23/2019.